Vi ja, har legat lite tidigare än, än vissa andra lag. Det, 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 det märker vi när vi ja, bland annat mötte Helsingborg och även till viss del Djurgården och Degerfors. Som, som som kanske har legat lite senare där under den aspekten vilket har haft fördelar för oss. Så, så det där kommer att jämna ut sig när väl serien drar igång. Så, så Det kommer att bli tufft för oss i superettan. Det, det är många bra lag och, och eh, jag tror trots de här resultaten vi har haft så, så, så är vi inte ett av eh, eh, favoriterna att ligga där uppe i toppen. Men, men det är klart att vi ska göra vårt bästa. Ja, vad tror du hemligheten har varit att det har gått så pass bra i kuppen som det har gjort? Jo men jag, delvis tror jag att det är en, en, en delorsak att vi, att vi när vi startar här i tidigt januari så, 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 så kunde vi liksom bygga vidare på det här, där vi avslutade eh, förra året och det var, det var målsättning också viktigt för oss att behålla stommen och, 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 och som sagt kunna, kunna bygga, bygga vidare på, på eh, det här arbetet vi lade ner förra året. Det eh, känns, känns också som vi har fått in eh, eh, flera bra nyförvärv ny som, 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 eh, som har höjt kvaliteten eh, ytterligare i laget. Så, så, och så, Som har snabbt kommit in i, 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 i vårt sätt att och, och jobba och, och spela. Så, så att, eh, det, det det har nog varit en, en av nycklarna. Sen är, sen är det många andra orsaker också. och Väldigt hårt arbete från, från killarna som har, som har gjort att vi har, vi har presterat så pass bra som vi, har, som vi har gjort i matcherna. Vad tänker du om fortsättningen här då på Svenska Cupen? Ja, det blir jättetufft såklart. Nu möter vi Norrköping borta. Ytterligare en extremt tuff Bortom match, ett av de mest hemmastarka lagen i Allsvenskan återigen. Så att det blir ytterligare en, en, en riktigt tuff uppgift.